Ja, då är det en ny morgon. Vad är det för morgon? Är det en fredagmorgon? Ja, det är det. Det är fredagmorgon idag. Och vi är inne på vår andra vecka ute på havet på resan runt Sverige. Det betyder att vi just nu lämnar Karlshamn. Och vi låg längst in i stan där. Det positiva är att man är helt inne i stan. Det som kan upplevas negativt då, det är ju att det går in små färjor precis intill där man ligger. Så man får lite ryckningar och vågor så där när färjorna kommer precis då. Men vad gör väl det? Man är helt i centrum, tillgång till allt. Annars finns det ju här borta, lite längre ut, lite mer skyddade marinor. Två stycken ligger här. Och där kan man ju välja att ligga om man vill det. Jättefint ska det vara. Vi var inte där och tittade, men folk är nöjda med det. Det som är just nu är att vi har lagt oss på en kurs mot Åhus. Och ja, det beräknas vara ungefär 26 distans. Det blåser ju inte så mycket idag, men det ger ju å andra sidan ganska skön avslappnad segling jämfört med vad vi har haft de sista dagarna. Vi har haft 3 dagar med vinden från fel håll helt enkelt. Den har kommit därifrån dit vi ska. Och det har gjort att vi har fått en ganska tuff segling. Vi har knäckt ena vinchen, ja inte hela vinchen, men en liten del av den. Så den ska, jag har fixat den provisoriskt så att den inte ska gå sönder mer i alla fall då. Och jag har även pratat med importören så jag har fått tips hur jag kan göra och hur mycket jag kan belasta oss där. Men det vi har sett här, eftersom det har blåst så mycket så är det saker som fladdrar och saker fladdrar sönder. Så just nu håller Lotta på och gör en nödlösning här och ska limma upp denna. Jag tror mest att jag kommer inte limma ihop mina tingar. Okej, okay. Ja så kan det bli. Men det är ju så att den inte ska fladdra sönder helt och hållet då, så att det blir, så att den ändå ska vara lagningsbar eller inte flyga av medan vi seglar denna rutt vi är ute på. Så vi hoppas att det blir lite bättre där. Ja, så här är seglen idag. Vi har vinden in från styrbord, alltså kommer vinden ifrån landsidan kan vi säga. Och blåser mot öst. Så vi har västliga vindar. Och det gör att vi lutar ingenting. Seglen är fyllda. Och vi gör ungefär 4-5 knop. Och fortsätter det så, ja då är vi i Åhus om en 6,5 timme kanske. Så här möter vi en båt. Vi ser fram emot denna dag, eller hur Lotta? Ja, jag måste ta bort det innan jag limmar ihop. Gör det. Ja, under tiden som det har gått här nu så har vi faktiskt blivit lite kyliga, eller kyligare. Det är ingen sol och det blev lite kalla vindar. Men vi seglar just nu ungefär 6 knop och då ser det ut så här. Vi tar på lite håll. Autopiloten styr. Thank you.
på väg in i hamnen. Vi går förbi de sista prickarna som leder oss in. Och vi har precis fått vågen i sidorna, så det gungar en del. Men hamninloppet ser bra ut, och så fort vi kommer innanför pirarmarna här så räknar vi med att det blir lite lugnare såklart. Och sen ska vi nog bort ungefär dit där alla master är. Där är gästhamnen har vi kollat. Så ja, det blir väl snart lite mer film ifrån hamnen här. Men vi tar med hela hamnen. Vi tar med hela hamninfarten. Det är väl mysigt för oss seglare. Simrishamn kan ni titta på om ni inte har det här förut och vill hit. Hur så här ser ut. Rejäla pirarmar. Och vågbrytare. Och till och med en vågbrytare innanför pirarmarna om det skulle vara vindar från, som blåser rakt in. När vi gick innanför så försvann ju vågorna såklart, och ja, då ska vi ta och leta upp en bra hamnplats här inne.